Ja. Du stängt av det där eller? Ja. Väntar de på oss eller? Ja, det är det jag inte vet riktigt. Ja. Gick det bra? Ja. Vi ska åka till ett akvarie. Jag har varit förut några gånger, men det är alltid värt att besöka akvariet i Hirtshals. Det kan rekommenderas. Det var väldigt länge sedan jag var där, så det blir kul att se det igen. Det passar bra en sån här dag. Det är lite halvmulet. Solen börjar titta igenom lite grann. Runt 20 grader. Så det är en perfekt dag att kika på lite akvarier. Sen har vi bokat en plats på en camping i Blockhus som verkar väldigt trevlig. Har fått väldigt bra receptioner. Så det ser vi fram emot också. Kommer dit senare i eftermiddag. Men just nu rullar vi på mot Hirtshals. Snart är vi där. See you later. Kommer de över? Ja, det var två här också. Ja, ni som har sett en säl tidigare, ni kan och vill se mer. Ni får hålla ut till slutet av den här filmen, då kommer det visas mer. Nu är vi färdiga med Nordsjö-akvariet här i Hirtshals. Och våra nya maskott, Groda, får ge plats för sköldpaddan. Vi har blivit lite barnsliga. Välkommen, välkommen. Vi åker vidare mot Blockhus. Naturcamping, dock ej naturistcamping om ni tror det, utan naturcamping. Väldigt fin camping, vi har plats som ser väldigt bra ut på kartan. Ställplats va? Nej, det är en naturcamping, okay. Men det är platser för husbilar som vi bokat. Då. Men det verkar se ut att vara en fin camping med lite mer yta. Lite buskar och naturliga platser liksom. Men vad vet man innan man är där? Nada. Men en god gubbe Inga också som verkar ha hand om den. Så vi har smsat den. Vilket boken på nätet funkar inte riktigt. Så jag har personlig kontakt med campingsnubbarna. Se fram emot det. Häng med.
ska vi svänga ut på en mycket, mycket liten väg, verkar det som här. Typ cykelväg. Anna-Karin tycker att det är en cykelväg mer. Det är alltså en fil. Men det finns lite vägren på varje sida. En väldigt märklig väg, jag har aldrig varit med liknande faktiskt. Att det ser ut så här. Det är märkligt, det ser ut som det har varit sträckat mitt linje. Ta det lugnt här nu. Håll i vatten. Ja, jag håller. Jag håller på att sätta på och sätta av den här. Ha en temperatur istället som ligger lite. Ja, men lite lagom. Låt den vara på nu och jag sen då istället. Den är på. Ja, men sen håller du på att stänga av den, utan då justerar vi lite med värmen bara. Så går diskussionen med våran bil. Det blir varmt, det blir kallt, det blir varmt, det blir kallt, det blir varmt, det blir kallt. Det verkar som vi är framme här, nu ska jag se. Ska du hämta ett kuvert? Precis. Jag ska hämta ett kuvert, vi är framme vid campingen. Anna-Karin filmar, jag hämtar kuvert. Vart var det någonstans, vet du det? Vilket? Kuvert. Kuvertet, givetvis. Okej. Okay. Fick ett mejl där kanske. Jag ska inte köra fram då och se om vi kommer in ändå. Vänta. Hur 17 fick jag det? Vi börjar nu igen med detta. Letandet. Ja, men, var det ett sms eller vad var det? Här, next day. Här. You find the envelope in the entrance to the reception. Inside the envelope. Ja, fy vad jag är trött nu. Dessa smala vägar hade jag inte räknat med att det var så smalt. Men det har gått bra i alla fall. Nu är framme, nu får Patrik laga mat. Får jag sova. Nu ska vi se. Spännande. Jag ska inte köra lite då. Nej. Så kommer, det kanske öppnar sig när jag... Ja, men kör fram lite. Ska vi hitta våran plats? Det här är någon slags... Ja. Kommer här. Där. Ja, då får du ta den här. Den ska filmas nu alltså. Nej, det måste vi inte. Jag stoppar lite nu med oss. Nu är vi framme. Härligt. Väldigt gott. Väldigt gott. Det är typ vi här. Här borta har vi några tält. Ja, det är några husvagnar. Men det är väldigt tomt. Här blir det gött att sitta och ställa upp stolarna här. Det är jättefint. Vi stannade till vid en loppis på vägen. Köpte en sån här sjökort. Över Öckerö. Öckerö kalv. Vrångö. Jaha, här har vi. Och sen köpte jag även denna. Jag har egentligen varit efter... Jag hittade en frisin som heter Royal Copenhagen Frisenborg. Det finns någonting som heter blå blomster, eller heter den blå blomster tror jag, med blåa blommor. Det finns den här Royal Copenhagen Frisenborg, den ser exakt likadan ut, alltså inte som denna. Men Royal Copenhagen Frisenborg ser ju ut som blå blomster. Och de har ju fantastiskt vackra buljongkoppar som jag letar efter. Det här är också en buljongkopp från en annan engelsk porslin. Jag letar efter Frisenborgs buljongkoppar och de är ju inte, går inte att få tag på hemma nästan.
Det fanns lite Frisenborg i den här loppisbutiken, men de var väldigt dyra. Men den här tycker jag var söt. Den här tänkte jag man kan ha hemma, så kan man ha lite dahlior i den. Alltså själva blomman bara som man lägger ner så i vatten, tycker jag var fint. Åh, vad skönt. Jag sover lite här medan du gör det där. Vi håller på att köra vilse. Nu fick vi vända och tillbaks på väg mot Lockhus. Kära någon var det blåste. Det är lustigt med sociala medier. Min dotter skickade ett meddelande från New York. Hon hade gått förbi ett skyltfönster. Hon hade sett precis såna ostronskal som jag har dekorerat. Ser hon i ett skyltfönster i New York och så tror hon att det är mina. Samtidigt så cyklar vi här nästan bort i blåsten i Danmark. Så var det inte när våra barn var små direkt. Nu når man varann hur lätt som helst. Det är rätt kul faktiskt.
skönt med semester. Man har inte koll på dagarna längre. Det är rätt skönt. Vi har vaknat upp här på Bokhus naturcamping och ska ge oss iväg ner mot Videsande. Men vi vet inte riktigt om vi kommer dit. Men, eller det gör vi. Men om vi kommer dit idag eller inte, det vet vi inte. Det visar sig. Men anledningen till att vi åker dit. Vad gör man i Videsande? Jo, har ni sett den danska deckaren Vid Sand? Då förstår ni varför man åker dit. För den är så bra. Så titta gärna på Vid Sand. Videsande. Den finns på TV4 Play. Kolla in den så får ni se. Det är så fantastiskt ställe och så vackra vyer, så vacker natur och allt sånt. Patrik håller på och vevar in elen och alla luckor är stängda. Vi har gjort en cabin crew check grej. Allt är på plats. Så att det är bara för oss att köra. Okej. Okay. Men då säger vi hej då och tack för den här filmen. För att vi kommer inte visa någon mer just nu. Men i nästa film så får ni förmodligen komma med till Videsande. Så kom ihåg att prenumerera. Det är gratis. 70% av våra följare prenumererar inte och vi förstår inte varför. Utan gör det. Gå in och skapa ett Google-konto och prenumerera. Så får ni filmerna upp i eran, inte i eran mail, men det är lättare att bara trycka gilla och prenumerera. Och sådär. Så välkomna. Men då ses vi i nästa film. Hej då!
får här också.